Varmt välkomna hit till Lunds kommuns seminarium som nu handlar om framtidens äldrevård. Jag heter Cecilia Nebel som leder detta och jag vill informera er om att det här filmas, streamas i detta nu och dokumenteras på andra sätt så att alla känner till detta. Vad är god äldreomsorg? Ja, svaren är nog lika många som antalet individer. Det som är bra för den ena är kanske inte alls bra för den andra. Omsorgen behöver individanpassas för att det ska bli bra. Och alla som har tittat på SCBs befolkningsprognoser och statistik vet att det där pusslet kommer att bli allt mer utmanande att klara av i takt med att de äldre blir fler och antalet händer blir färre. Här behövs verkligen goda idéer och smarta lösningar. Och vi ska under de här 45 minuterna diskutera olika arbetssätt, strategier och verktyg för att forma framtidens goda äldrevård. Och vi ska också diskutera eventuella fallgropar som vi bör försöka undvika. Och för att lyckas med detta så har jag en spännande panel som är redo att ta sig an uppgiften. Jag vill säga välkommen till Elin Gustafsson, kommunalråd i Lund, socialdemokrat. Välkommen upp. Tycker vi ger henne en applåd. Välkommen. Tack. Hej. Och så har vi Susanne Rolfner Suvanto, sjuksköterska och regeringens utredare av vård och äldreomsorg. Varmt välkommen hit. Tack. Hej. Carl-Johan Roberts, läkare och chef för hälsostaden Ängelholm. Och vad det är ska vi snart få höra mer om. Varmt välkommen hit. Tack. Sen är det ju så här att framtidens äldreomsorg kommer ju, precis som många andra områden i Sverige, att bli allt mer teknikintensiv. Och för att få nya inspel kring detta så har vi bjudit hit forskaren Jenny M. Bergsköld som forskar vid Norges tekniska naturvetenskapliga universitet om välfärdsteknologi i äldres vardag. Välkommen! Hej. Jag vill börja med dig, Elin. Lund var en av de första kommunerna i landet att införa IBIC-modellen. Mm. Och IBIC står för individens behov i centrum. Mm. Berätta för oss, vad är detta för arbete? Jo, men låt mig börja med att säga att utgångspunkten handlar ju verkligen om att försöka komma åt det som just det här seminariet handlar om, nämligen att säkerställa att vi har en trygg äldreomsorg som verkligen finns där när du verkligen behöver det utifrån individens behov. För att, och det är därför det också heter individens behov i centrum, därför att det är precis det vi måste jobba med. Vi måste säkerställa att vi möter upp de olika behov som finns, och därför så finns det en modell som är framtagen av Socialstyrelsen som då alltså är den här IBIC-modellen. Och det handlar ju om att man sätter upp mål utifrån den, en individuell bedömning, och det är också de som man följer upp och tittar på när man planerar de insatser som behövs. Och där ser vi ju att vi på så sätt verkligen kan komma åt de verkliga behoven genom att vi på ett mer effektivt sätt analyserar vad det är som kanske är bakomliggande faktorer och kanske inte de främsta faktorerna som man först ser, utan att man verkligen tittar på vad är behoven för den här personen. Hur skiljer sig det från hur man gjorde tidigare? Vad är nytt i det? Men vi ser ju att sen vi har påbörjat det här arbetet så har vi lyckats få just hitta lösningar som vi kanske inte hade sett tidigare. Som jag sa att tidigare när vi kanske inte har lagt lika mycket fokus på att analysera individens behov så kanske man tror att det är en annan lösning. Och vi ser att kanske det också har ibland ifrågasatts i verksamheten. Ska verkligen den här åtgärden utföras eller liknande? För vi kan inte riktigt se att det har gjorts en ordentlig analys. Så genom att vi nu verkligen i tidigare skede gör en individuell bedömning så ser ju också, kan man också följa det i hela processen, att det finns en analys bakom och det är åtgärder som är insatta utifrån just individens behov. Så att jag är klart att vi har jobbat för att upprätthålla en god äldreomsorg även tidigare, men vi ser ju att vi också har högre ambitioner och vill ju skapa en trygghet och en jämlik äldreomsorg, och då behöver vi ju såklart ta nästa steg, och då ser vi att det här är just det här nästa steget. Om du ger något konkret exempel från vardagen, hur kan det här
Hur kan det vara? Vad handlar det om? Det handlar ju om att man sitter ner tillsammans med den personen som är berörd och gör en bedömning utifrån vad är ditt behov. Och det kanske kan vara att jag ska kunna få hjälp och stöd och gå till affären och handla mjölk till exempel. Eller det är, jag behöver hjälp med att duscha. Sen kanske det är andra åtgärder som jag också behöver, men det kanske inte är de insatserna som man behöver börja med att göra. Så att vi ser ju att det här blir ett mer strukturerat sätt för vår personal att ta sig an utmaningen. Och vi ser ju också att i samband med det arbete som vi har gjort inom hemvården, där vi också har minskat hemvårdsteamen, så ser vi att vi har fått ett väldigt gott resultat där man då kan verkligen följa upp de här behoven som varje enskild individ har. Och att i samband med att vi då också har minskat hemvårdsteamen och den ökad kontinuitet som man möter då som äldre, så ser vi att vi sammantaget får en bättre kvalitet och att man lättare kan följa upp. Det färre anställda som hanterar den enskilde äldre personen, så att det blir en ökad kontinuitet för den äldre, men det bidrar ju också till att den personalen som är ansvarig får en ökad kunskap och kompetens inom just den personens behov. Och det är klart att vi då kan göra mer och göra ett bättre jobb. Det låter verkligen som en win-win för både individen och för de som jobbar, för personalen. Har ni behövt göra många ändringar i arbetssättet för att lyckas med det här? Detta är ju ett pågående arbete. Vi gjorde ju en försöksverksamhet där vi gjorde det inom och följt upp detta. Och även kring minskade hemvårdsteam så har vi också gjort det i en mindre skala och håller på att skala upp det nu. Så det är klart att det här inte är en enkel sak att göra, men vi ser att det är väldigt positivt och som du sa, en win-win situation. Vi ser att när vi får tydligare och mer strukturerat arbetssätt för vår personal och de som har tagit tillvara på kompetensen och verkligen sätter in rätt insatser, så ser vi också att det lyfter professionen och de som jobbar med frågorna, och som enskild och som ska få insatserna så känner du också tryggare att du får rätt hjälp och rätt stöd. Och sammantaget då, som jag sa, kring att vi har minskat också hemvårdsteamen, så ser vi att vi har fått en minskad sjukfrånvaro för vår hemtjänstpersonal. Och vi ser också att vi har fått en ökad effektivitet när det ser till ekonomin, för att det handlar om att man får en bättre planering från att man börjar analysera behovet till att det ska utföras. Så det är verkligen en win-win, och vi ser att skapar vi bättre förutsättningar för personalen och kunna göra sitt jobb, både de som handlägger och gör biståndsbedömningen och gör den enskilda bedömningen, men också de ute i hemtjänsten, så ser vi att de får bättre förutsättningar att göra ett bättre jobb, och då blir det bra både för den enskilda äldre och för personalen. Lund var ju först ut i princip att jobba med enligt den här modellen, en av de första. Vilket medskick skulle du vilja göra till de andra som sitter och lyssnar här som kanske inte har gjort den här resan? Hur ska man börja? Framförallt att våga titta just på individens behov och att ha ett mer strukturerat sätt att jobba. Och som sagt, vi ser ju att det här lyfter både de som jobbar i verksamheten, men också de som också behöver åtgärderna som mest. Så att det här handlar ju verkligen om att våga ta nästa steg för att säkerställa en god äldreomsorg för framtiden. Att säkerställa att man får den hjälpen och det stödet som man behöver. Också ta tillvara på den kunskapen som finns hos våra biståndshandläggare och hos vår hemtjänstpersonal med mera. Så att jag tänker att det här är ett av många sätt att jobba för att utveckla äldreomsorgen i framtiden. Ett angreppssätt som vi ska ta med oss in i den fortsatta diskussionen. Tack så mycket så länge. Tack. Susanne Rolfsson Suvanto, du är ju regeringens äldreutredare. Har varit, man är ju en egen myndighet under perioden. Så man har liksom ett startdatum och så har man ett slutdatum och så stänger man det. Så det är väldigt tjusigt man är, kan man säga, lite generaldirektör för några månader i livet. Saknar du det? Nej. Jag vet, det var en väldigt tjock bibba som du lämnade in. Absolut. För ungefär ett år sedan. Ett år sedan. Ja. Mm. När du hör här de här tankarna om IBIC och individens behov i centrum, rimmar det här med de förslag som ni la fram i den här utredningen? Absolut. Och det som jag tycker är väldigt fascinerande med IBIC eller individens behov i centrum, där jag tycker det är så bra att Socialstyrelsen ändrade från ÄBIC, alltså äldres behov, att vi pratar om personer. För det ska jag säga som en liten sån här parentes, att om jag hade fått välja helt själv, fritt, så skulle jag ha velat skriva att det här var en nationell kvalitetsplan
för människor som i en del av sitt liv har stora vård- och omsorgsbehov. Mm. Alltså vi pratar... inte peka ut gruppen äldre? Nej, därför då? Får vi en, nej, då får vi en stereotyp. Okay. Du förstår att då får vi en supermormor och inte en mormor som super. Är vi för dåliga på det där? Ja, men det kan jag bara säga om jag ska en parentes i det också, att i den grupp där alkoholmissbruket till följd, alltså död och sjukdom till det, den grupp där det har ökat de senaste 10 åren, det är kvinnor plus 65. Ja, det är egentligen ett helt annat seminarium. Det är det. Nog så viktigt. Men det är apropå den här bilden. Men då återigen, det handlar ju om individen i centrum. Alltså inte våra föreställningar om den ena eller den andra. Jag tycker att den stora så att säga, frågan för mig när jag började greppa mig an det här, alltså en statlig utredning. Jag är mycket noggrann statsbyråkrat. Men jag kan också se allt annat som man kan göra i den. Och för mig var det viktigt att se hur kan jag som statlig utredare nå ända fram dit kvaliteten uppstår. För den uppstår så här, mellan dig och mig. Det du kommer att minnas, det du kommer att bedöma som en god äldreomsorg och något liknande, sker här. Vad krävs för förutsättningar för att man ska lyckas komma dit? Ja, för mig var det att ett, försöka skriva den här utredningen på ett sådant sätt att oavsett om man tycker förslagen var bra eller inte, något liknande, så ska man kunna läsa den och känna, jag känner igen mig. Jag vet vad hon pratar om. Ja, men det här är det som jag känner igen. Ja, men så här är det. Och sen tror jag på benämnandets makt. Nu är jag lite omnipotent, men jag tänker att om en statlig utredare kan säga det som undersköterskan och den som jobbar ute också säger, så hoppas jag, tror jag, att det här benämnandet när jag gör det, kan man ta det med sig in i sitt jobb och säga... Banne mig, till konkret. Och med statlig utredning bekräftar det jag gör. Det har varit min mission. Men till de konkreta förslagen då, för de är man ju väldigt nyfiken på. 60 stycken. Hur många som helst, jag vet. Och vi kommer inte kunna dra dem alla, såklart. Men om du är lite grann här, eftersom rubriken är morgondagens äldreomsorg. Ja. Vad är det viktigaste om du skulle pointa ut några saker? Mm. Det viktigaste är, tycker jag, dels är det tonen, tonsättet. Nu har jag varit här i Almedalen nu och kommer vara här hela veckan. Och i alla frågepaneler och sånt så är det ungefär, kommer vi att klara av det? Det är så hemskt och det är så dåligt och hur ska vi göra? Den tonen var viktig för mig att sätta. Nej, vi har en bra vård och omsorg om äldre personer. Och så finns det saker vi inte ska göra. Alltså gör mer av det som är bra. Vi måste på något sätt också landa i, vilket vi har skrivit mycket om, att det finns en massa saker som vi tycker väldigt mycket. Men som vi faktiskt inte vet eller som är tvärtom. Vad då till exempel? Jag ska ta ett väldigt konkret exempel som vardagsrehabilitering. Det är så här, när vi gick igenom dem, och så finns det ett ord som heter att man så här ynglar av sig som utredare. Det vill säga att man föreslår nya utredningar. Och det är faktiskt inte för att vara bekväm, utan vi kunde notera att vi bråkar jättemycket när vi ska jobba med rehabilitering och vardagsrehabilitering. Men tro 17 det. Det vet ni, att det finns ingen definition för vad vardagsrehabilitering är. Och då gör alla olika. Då gör alla olika och då säger vi, det här måste vi bestämma oss för hur vi ska göra. Vi har en fantastiskt bra stroke-rehabilitering, fantastiskt bra rehabilitering eller höftleder. Men för en person som har kommit upp i åren, man har lite av allt möjligt samtidigt. Vi har ingen kunskap, forskning om rehabilitering för helheten, för hela kroppen. Mm. Vi sa också så här att om man nu vill, man tittar på de här punkterna, vi vill ha en bättre resultat när det gäller rehabilitering, förebyggande insatser. Det kan handla om att vi vill se en utveckling i självmordsprevention och såna här saker. Så blir det så lätt att vi säger, vi gör en åtgärd år ett. Så ger vi Socialstyrelsen en uppföljningsansvar år två. År tre så säger vi, titta, det fick ingen effekt för de äldre personerna. Men det går ju inte att göra det. Så att vi sa att 4 mandatperioder, det är det som krävs för att se någonting. Så mer holistiskt synsätt och en längre tidshorisont. Absolut. Och grundplattan måste vi komma överens om. Vi föreslog att riksdagen igen ska enhälligt anta de här äldrepolitiska målen man gjorde 98, som faktiskt inte är upphävda. Kollektivt minne ägnar vi oss åt mycket också, påminna om. Ja. Och säga, om vi gör det igen så är vi eniga om grundförhållandena, alltså själva grundplattformen. Hur vill vi ha det tillsammans med varandra? Sen la vi förslag på 5-10 års sikt som ska liksom hänga ihop det här. När jag lägger det här förslaget, när jag gör de här sakerna, då handlar det just om välbefinnande. Då handlar det om självständighet. Och så uppan på detta, förslag på 1-2 års tid. Ordentlig uppföljning, ordentlig start med data. Men du talar egentligen om en slags förhållningssätt här, en metodik för hur vi bör ta oss an äldrevårdsfrågorna. Mm. Men om det skulle bli lite mer konkret... Några förslag som vi hade. Lite kort. Det finns en fråga eller en parameter som vi såg som har en väldigt stor avgörande betydelse för kvaliteten, och det är hur många medarbetare en enhetschef har.
Okay. Man kan titta på mellan kommuner. Det kan vara så att säga, färgen på politiska majoriteten. Det kan vara mycket pengar man satsar på hemtjänst, äldreboende eller vad det nu kan vara. Det kan vara stort, långt och så vidare. Men när man kokar ner en gemensam nämnare så handlar det om hur många medarbetare har jag som enhetschef. För då handlar det om handledning, det handlar om stöd. Det handlar om att rätta till sånt som inte fungerar. Är det för få eller för många, eller vad är problemet idag? Det är så här att under många år så har vi sett faktiskt en ökande trend. Alltså man har legat någonstans på mellan 45-47 medarbetare per enhetschef. Nu menar jag de som är nära, så sköter man ju ekonomin och massa såna här saker omkring det. Vi ser att det har ökat till över 60 personer som man ska ha hand om. All forskning säger att det ska ligga runt 25. Mm. Och vi föreslog då konkret att vi ska ha ett nationellt inriktningsmål, vilket gjorde att alla fick jättehicka och tänker, oj, måste jag ha 25 precis på mitt boende? Och så hörde man inte riktigt, så nationellt inriktningsmål, vi måste ha en stor temperaturtagare, för att vi alla är eniga om att så kan vi inte ha det. Så säger, nej men nu går det lite fel, nu måste vi liksom backa och liksom våga se det. Och det häftiga är, en del säger så, åh, men det kommer vara jättedyrt. Jag har träffat små kommuner. Bengtsfors som har satt upp ett tak för det, och jag får säga, men hej och ho, alltså, ni är ju inte jätterika, men kan ni göra det här? Så, ja, men det är ju det bästa sättet att rekrytera chefer på. För då får man andra vinster i andra änden och sen så går det ändå sig ihop. Och kompetens. Undersköterskelegitimation är en annan sånt som vi föreslog. Det har ju gått en liten tid sedan ni lämnar in det här och politikens kvarnar maler inte alltid så jättesnabbt. Men vad har hänt? Kan man säga någonting? Ja, det finns två frågor. Det var ju så här att jag ganska snabbt kunde se att nej, jag tror att den här utredningen inte kommer att bli en proposition. Vilket den inte har blivit heller. Det har blivit en skrivelse. Någon kliade mig lite fint på axeln och sa, Susanne, de här sakerna som du har gjort här, som du har skrivit och förslagen, kan man inte vinna val på. Så är det. För vem kan vara oenig, så säger hon kring det. Och jag förstår politikens villkor på det sättet. Jag kunde också se att det fanns två frågor, bland annat om mellanboende och flexibel handläggning, som var centralt politiskt sätt att få lösning på. Och där jag gav ett annat svar på den. Så jag var ganska medveten om det. Och det gjorde att vi skrev den för att kunna använda den som ett arbetsredskap. Jag ställde frågan till undersköterskor, chefer, politiker, vad hela världen skulle få dig att läsa en statlig utredning. Jag vill ha mycket fakta. Jag vill ha mycket underlag för det. Så utredningen har haft ett annat syfte än att bara landa i funktion. Och ett annat liv. Och jag blir liksom, alltså som utredare blir man lite smickrad och glad när man kommer till Ale kommun som ringer till mig och säger, ja, men vi tog din nationella kvalitetsplan som ju inte är min i många. Och så tog vi de här och så tog vi förslagen och så tog vi data bakom och så tittade vi hur har vi det i Ale då i förhållande till det här. Och sen la vi en plan utifrån era de här förslagen och nu tog en enig politisk nämnd detta faktiskt i år, 1 juni. Alltså före valet och säger, nu ska vi täcka på här och nu ska vi följa upp de här grejerna. Vet du, då så, blir jag glad. Det är enough för mig. Så en källa till ny kunskap är också att titta på utredningen och det tycker jag. Den. Ja. Har en sån lärobok. Carl-Johan Roberts, jag vill få in dig i diskussionen. Du är läkare och vår medicinska röst här i panelen. Och du är också verksamhetschef för något som heter Hälsostaden Ängelholm. Ja. Och jag har förstått att ni har lyckats med det som många andra kämpar med. Att få delar av vårdkedjan att samverka. Att verkligen jobba tillsammans. Berätta för oss, vad är det ni gör? 2013 så startade vi ett projekt i Ängelholm där vi egentligen försökte slå ihop sjukhuset, Ängelholms kommun och primärvården. Och anledningen var det att vi ser att det var så många, ur ett medborgarperspektiv så var det så många som föll mellan stolarna. Där vi var väldigt bra var och en för sig på att hantera de här äldre. Kommunen är jätteduktig på sitt och primärvården är bra och vi på sjukhuset var bra på vår sak. Men vi tappade de som hade komplexa behov. Och då fick vi mandat från politiken, både i Region Skåne och i Ängelholms kommun, att försöka göra någonting åt det. Att se om vi kunde hitta en ny samverkansform där vi kanske, alltså, faktiskt fick möjligheten på tjänstemannanivå och ner på verksamhetsnivå att försöka designa en vård och omsorg så som vi själva skulle vilja ha den. För oss själva och för våra egna anhöriga. Och vad landade och då blev det mycket då? Enklare att se hur det skulle bli. Ja, det är ju en fantastisk möjlighet. Ja. Hur blev det? Det landade på var att vi först ägnade vi rätt så mycket tid och med faktiskt kanske lite för mycket början ett sjukhusperspektiv på det. Och det var för att det är en väldigt dyr vårdform. Att vi ville totalt sett försöka minska då konsumtion och rätt dåligt också för äldre att vara på sjukhus. Och tittade vi väldigt mycket på hur vi skulle kunna få ut patienter fortare från sjukhus och komma tillbaka till hemmet. Med rehabilitering och så. Efter ett tag så upptäckte vi att rätt så många av dem som vi så förtvivlat försökte få ut från sjukhus, de, när vi tittade lite grann på vad det var för patienter, så såg vi att 60-70% av dem hade inte behövt komma in överhuvudtaget. Aha. Om vi hade kunnat sätta in
rätt insatser tillsammans redan innan. Om kommun, primärvård och sjukhusresurser hade kunnat svara upp när behovet uppstod ute, så hade man inte, överhuvudtaget inte behövt vara på sjukhus. Och bespara förvirringstillstånd inne på sjukhus, rätt så förfärlig vård, och riskera att dö inne på sjukhus i liksom ingen värdig miljö egentligen. Och det har vi jobbat med, och där har vi lyckats att etablera mobila vårdteam där vi nu tillsammans över huvudmannagränser egentligen då samverkar för medarbetarna. Jag tycker någonting som ni beskriver båda två där är att det är ett väldigt fokus just på individens behov. För vi är alla på något sätt skattefinansierad välfärd tillsammans. Medborgaren, skattebetalaren, är ju en kund till oss. De har köpt en tjänst. De bryr sig inte överhuvudtaget vem som gör vad. Mm. Om de får en stroke så vill man kunna gå igen. Mm. Om det är kommunen som rehabiliterar eller det är inne på sjukhuset, det är liksom inte det vi har köpt någonstans. Så man vill få ansvar, rätt hjälp från rätt instans. Vårt ansvar måste vara att skapa en gemensam upplevelse av vård och omsorg. Vi måste uppleva som en organisation. Sen kan vi vara hur många huvudmän som helst. Det spelar inte roll. Och det vi har börjat jobba med det. Vi har hållit på i 4 år. Och jag tycker vi bara precis har börjat skrapa på ytan i detta. Ja. Vad har varit svårast med detta? För det låter ju otroligt utmanande att få ihop de här olika, både kulturen antar jag, och arbetssätten och uppdragen. Ja, det finns. Från början fokuserade vi väldigt mycket kring organisation och ekonomi och så. Att man tittar på hur ska man lösa detta. För vi har våra linjeorganisationer och vi har våra ekonomiska styrmedel som begränsar oss lite grann. Men sen har vi sett, tycker jag, under den här resan också utifrån internationella erfarenheter att det kanske inte handlar så mycket om organisation utan mer ledarskap och förmågan att bygga relationer. Vi har sett att vi kan samarbeta. Vi samarbetar även med andra kommuner idag. Och det går väldigt bra när vi träffas och vi har etablerat en relation och vi skapar en gemensam målbild. Så verkar vi kunna lösa rätt så mycket problem, ja, utan att ha en gemensam organisation. Men de största utmaningarna har varit för oss och när man ska få sjukvård och kommunal verksamhet att fungera. Och så här ser det ut även internationellt. Jag var på en konferens i Holland för några veckor sedan. Det är att vi har lite olika kulturer. Den medicinska kulturen är väldigt reaktiv. Den är baserad i naturvetenskap. Den är rätt så kantig. Jag tror många kommuner eller medarbetare i kommuner har en bakgrund in som socionomer kanske. Eller en mer humanistisk sida. En mer holistisk syn på människan. Och vi förstår inte alltid varandra. Och det har varit jättespännande att jobba med Ängelholms kommun under de här åren. För mig som läkare och som kantig naturvetare. Att faktiskt kanske se på människan på ett nytt sätt och bejaka det friska mer än att bara vänta på att tills något blir sjukt. Ja, just det. Och det har varit jättespännande. Om man blir ännu lite mer konkret, om man tar något exempel. Alltså ta en äldre person i Ängelholms kommun som blir sjuk. Vad händer? Vad är det för reaktion som sker då? Hur funkar det? Det är olika nivåer i detta kan man säga. Den normalt sjuke tas om hand om precis som vanligt i primärvård och så. Eller om man behöver komma in på sjukhus så gör man det. Men det vi har sett är att det finns ungefär 0,1% i en befolkning som är väldigt komplext och svårt sjuka. I Ängelholms kommun handlar det om 40 individer ungefär. Det är en kommun på 40 000. Och de har vi väldigt svårt att hantera var och en för sig. Kommunen klarar det inte, primärvården fixar det inte och vi på sjukhus gör det inte. Och det vi har gjort då när vi identifierar en sån person, det kan vara en patient som återinskrivs många gånger på sjukhus. Jojo-patienter kallar vi dem ibland lite respektlöst inne på sjukhus. De här som studsar fram och tillbaks. Att vi istället då kan fånga upp dem och tillsammans då går vi ihop kommun, primärvård och sjukhus och skriver in dem i speciella mobila vårdteam. Där de, efter vi har gjort det så konsumerar de i princip ingen mer slutenvård. Utan vi kan hantera dem hemma. Har ni kunnat mäta effekterna av detta på något sätt? För jag tänker det här handlar både om effektivisering antar jag. Om att det blir bättre för individen. Vad ser ni för resultat? Resultaten först och främst så är de här patienterna och deras anhöriga väldigt nöjda. De känner sig enormt trygga. Vi får också mycket mer rätt insatser kan man säga. Vi hade en patient som brukade åka ambulans ibland 2 gånger per dag. För hon kom inte ihåg att hon hade åkt ambulans på morgonen. Och konsumerade enorma mängder sjukvård. Där genom att vi kunde gå in och titta på tillsammans vad hon behövde.
så såg vi att det räckte att ringa henne en gång i veckan, och så att någon åkte hem och spelade kort med henne. Mm. Och efter det så konsumerar hon ingen sjukvård längre. Mm. Hon är nöjd. Vi har motsvarat hennes behov. Och det hade ni inte kunnat fånga upp om ni inte Nej. Hade pratat med varandra. Men i stort det som den stora delen är ju då att vi kan faktiskt ge mer, vi kan göra mer behovsanpassad sjukvård och omsorg, en gränslös vård och omsorg. För samhällsekonomiskt vad det betyder är att vi har kunnat minska överbeläggningarna inne på sjukhuset. Vi har med de insatser vi har gjort mot de här patienterna kunnat, som vi bedömer det, minska antalet slutenvårdsplatser med cirka 10 stycken. Och där är väldigt mycket pengar i det. Väldigt intressant. Ja. Elin Gustafsson, jag vet att Lund också är ganska långt framme här. Ja. Vad kan man mer tillägga till den här diskussionen? Jo, men Lunds kommun är ju, har ju också ingått med hälso- och sjukvårdsavtalet med Region Skåne. Så vi har företrädare här som jag vet har jobbat både med det från Kommunförbundet och Region Skånes sida. Och det har ju varit ett långt arbete som har pågått under många år. Så jag är jätteglad från Lunds kommuns sida att det här äntligen har kommit fram. Och det innebär ju, precis som vi har hört här, en fantastiskt stor kvalitetsförstärkning för den enskilde, där vi faktiskt tar tillvara mycket mer på den kompetensen som finns i verksamheten, där regionen stöttar upp med den kompetensen man har från regionens sida, och vi från kommunens sida stöttar upp på vårt håll, och vi, precis som du beskriver, får inte de här fram och tillbaka från sjukhus och hem, utan man kan få de insatserna som du behöver. Och det är klart att kan vi se till och säkerställa att du kan få de insatserna du behöver hemma istället, alltså, så sparar vi otroligt mycket stress och osäkerhet och oro hos den enskilde äldre, som vi ser i så många fall tidigare att man har blivit drabbad av detta. Och därför så ser vi ju att det här är, som sagt, både en kvalitetsförbättring framför allt för den enskilde. Det är verkligen en trygg äldreomsorg i praktiken, men framför allt också att vi just tar tillvara på kompetensen, och det ser vi ju oerhört viktigt när vi också pratar om utmaningar med kompetens. Här jobbar vi så att sjuksköterskorna får utrymme att göra sitt. Läkarna får komma in och göra det som de är bäst på. Så att det är ett jätteviktigt arbete, så vi är väldigt glada att vi har nu äntligen kunnat ingå med Region Skåne. Tycker det blir så tydligt, förlåt, blir så väldigt tydligt också att säga det, att om man satsar på kvalitet, man börjar med rätt ansats. Inte nu har vi det här, vi har stora utmaningar, nu måste vi tänka på besparingar. Då blir det oftast ganska fel och ganska tokigt, och så blir det jättedyrt. Istället för att vi fokuserar på det som är vårt grunduppdrag. Om vi fokuserar, höjer kvaliteten och låter effektivitet vara det egentligen är, nämligen att göra rätt saker. Då blir det bra. Så blir det bra, det blir bra för den enskilda, och vi sparar jättemycket pengar. Individanpassad omsorg, mer samverkan har vi pratat om. Nu ska vi zooma in på ny välfärdsteknologi, om det också kan vara ett sätt att jobba i framtiden för att ge bättre vård till den enskilde. Artificiell intelligens pratas det om inom alla sektorer i samhället, även inom detta område. Och vi ska nu få göra ett litet nedslag i Lund. Vi ska få möta sjuksköterskan Ola Holmberg i en kort filmsekvens. Han jobbar inom Lunds kommun. Och så här säger han om sin arbetsvardag och om vinsterna med nya tekniska lösningar. Ola Holmberg arbetar som sjuksköterska inom hemvården i Lunds kommun. Som sjuksköterska arbetar han i hemmet med de äldre, och arbetsuppgifterna kan variera. Man kan se lite vid vårdcentralens förlängda arm. Det handlar om att se till att de får sina mediciner, rätt mediciner på rätt tider. Kanske såromläggningar, provtagning om det skulle behövas. Vård- och omsorgsförvaltningen i Lunds kommun arbetar med ny teknik för att bland annat identifiera tekniska lösningar som till exempel kan ersätta stressiga, repetitiva och administrativa arbetsuppgifter för personalen. Det kan också handla om tekniska lösningar för att skapa större trygghet för de äldre, såsom larm och kameror. För Ola och hans kollegor har tekniken frigjort tid. Närvarande jobbar vi med att hålla på att ta fram digitala signeringslistor. Till exempel. Det säger väl inte så där jättemycket om man inte jobbar med det. Men det underlättar rätt så mycket att vi får ordning och koll på de insatser vi har. Vi har kanske 80-90 patienter på ett distrikt med 3 sjuksköterskor. Och då hjälper det väldigt mycket att ha så mycket som möjligt digitalt. Det underlättar. Alltså man får mer tid över till annat. Mer tid över att kanske gå hem och göra hembesök hos patienterna. Mer och mer känner man att det blir färre som jobbar och ska ta hand om allt fler äldre. Och då underlättar det i många fall att man slipper undan
mycket administrativa uppgifter eller det går snabbare och effektivare. Mm. Intressant att få höra en röst från verkligheten. Jenny Enberg Sköld, välkommen hit. Du forskar kring relationen mellan vårdpersonalens villkor, teknik och brukarens villkor, om jag förstått det rätt. Ola säger här att ny teknologi frigör tid. Vad är det egentligen för behov som ny teknologi ska lösa och för vem? Ja, de behoven de har nämnts lite grann i sprickorna här emellan det som ni har pratat om. Och du nämnde den här ganska vanliga termen win-win förut. Men när man pratar om välfärdsteknologi då pratar man om en triple win. Och det som är tanken då det är att i och med det här demografiska åldrandet som kommer så är tanken att teknologin ska möjliggöra att teknologiproducenter tjänar, staten tjänar, kommunerna tjänar genom att äldre bor hemma, vilket också då anses betyda att den tredje parten, det vill säga de äldre, tjänar på det. Många äldre vill ju bo kvar hemma, man vill åldras hemma, det är vanligt. Mm. Så att vad välfärdsteknologi kan vara, det är ju egentligen den frågan inbjuder till att man tänker att men då finns det är den här teknologin eller den här specifika lösningen. Och riktigt så enkelt är det inte, utan det handlar ju om, dels så handlar det om nya tekniker, AI som du nämnde, men det kan också handla om låg teknologi. Alltså, det kan handla om att måla en dörr grön. Alla dörrar som leder in på toaletten på ett ålderdomshem kan till exempel vara gröna. Det blir lättare att hitta. Så vad vi kallar för teknologi, det handlar inte alltid om kretskort. Nej, man tror ju gärna det, ja, att det, eller hur? Det landar. Men du är inne på något intressant där, ett triple win. Mm. Att det här ska lösa behov för många olika parter. Mm. Brukaren, vården, samhället, kommunen. Är det så det är tänkt i alla fall? Ja, men då undrar jag, är det så enkelt som att bara införa en ny teknik så blir det bättre för alla? Nej, absolut inte. Vad måste och det, alltså det vi ska ha klart för oss när vi pratar om triple win eller när vi pratar om välfärdsteknologi, det är ju att det har inte funnits himla länge, så vi vet inte. Vi måste ta reda på mer. Och hur man kan tänka på den, det är väl egentligen att... Är det något annat ljud? Förlåt, jag kom av mig. Kan du ställa frågan? Nej, men just det här, att vad behövs? Det räcker inte att bara införa ny teknik för att det ska bli bra. Vad behöver komma till för att det ska bli den här win-win-situationen? Nej, man har den här tanken att en teknologi ska utföra ett specifikt arbete. Men en teknologi gör det som vi använder teknologin till. I det här fallet så pratar ju Ola om den här typen av digitaliserad effektivisering av till exempel hemtjänster eller hemsjukvård. Och ibland har vi sett att det kan spara tid och att man får tid över till att göra annat, som att göra fler hembesök. Men vi har också sett i andra fall, till exempel genom min forskning, att det blev inte mer tid till vård av den enskilda, utan det blev fler brukare per anställd. Okay. Och vad vi faktiskt menar när vi säger mer tid till omsorg, det är ganska så viktigt. För frågan är, vad är det vi vill ha? Vill vi att varje individ ska få mer? Eller vill vi att det ska bli, som sagt då, fler brukare per anställd? Vi kan väl släppa ordet fritt lite, för det här är en het fråga när det gäller välfärdsteknologin. Är det här ett sätt att hjälpa eller är det att effektivisera? Susanne Rolfsson-Svanto. Jag tänkte återigen understryka det här med effektivisering. Att effektivisering är att göra rätt saker. Och samma sak här tycker jag, att vad är det för ansats vi går in med? Digital teknik? Ja, hur många har en smartphone här? Ja, det har vi nästan allihopa. Alla. Mm. Och paddor och poddar och allt vad det nu kan vara för någonting som man använder sig av. Ja, men det är ju någonting vi bär med oss in. Precis som att vi har haft en klocka på armen. Vi har haft blyertspennor eller vad det är för någonting. Vi måste ju också se att det här är ju inte någonting annat område eller någonting sånt. Utan det ska bara fortsätta att finnas där. Att man inte ska slänga av sig sin smartphone bara för att man flyttar in på äldreboendet. Liksom. Ja, men det är klart. Men när vi pratar om det som ett verktyg i vården. Ja, och det är samma sak där. Alltså jag menar, jag är så gammal så att jag hade såna, heter Cardex på den tiden. Man skrev upp läkemedlen, ni vet. Sådär. Och då skrev man upp med blyertspenna och sen suddade man ut dem. Det har man inte idag, därför att du har möjligheten att göra en digital, så att säga, checklista. Jag tror att det är så man måste tänka. Det vill säga att nu finns den här tekniken i det vi använder. Jag är jätterädd för, om första ingången är, nu
applicerar vi digital teknik eller tekniker för att göra besparingar. Mm. Då kommer det bli jättedyrt. Mm. Istället för att säga, hur gör vi här nu? Vi kan öka tillgängligheten. Oj, vi kan öka självbestämmandet. Oj, vi kan göra de här sakerna genom den här tekniken. Mm. Annars blir det hur tokigt som helst. Det är åtminstone mitt budskap. Elin Gustafsson, du vill fylla på där. Ja, nej, men jag håller helt med. Och när jag träffar personal och fackliga företrädare så är det ju precis det man lyfter fram också. Och det tog ju inte lång tid när jag var med en av våra medarbetare på jobbet här om veckan och fick se hon berättade och beskrev. Ja, egentligen så här ska jag gå och kryssa i det här att jag har gjort det. Sen ska jag springa till andra sidan av boendet och fylla i det här pappret. Och sen ska jag dit och här ska jag fylla i medicin. Och så sa hon, men tanken är att vi ska få de här förutsättningarna och göra det här digitalt. Och så sa hon, det kommer innebära att jag slipper springa kors och tvärs. Jag kan göra rätt sak och rätt uppgift. Alltså, det handlar precis om det ni säger. Att snarare renodla och få personalen att känna att man utför det som de är där för att göra. Inte springa fram och tillbaka, stressa, känna sig osäker över. Ska jag hinna göra nästa och nästa sak? Utan faktiskt skapa bättre förutsättningar att göra arbetet. Så jag tycker det, för min del är det jättetydligt att det handlar om att skapa bättre förutsättningar. Och ta tillvara på den möjligheten som finns att ge bättre förutsättningar för vår personal att faktiskt göra ett ännu bättre jobb. Och det allra bästa tänker jag, det är ju också faktiskt involvera personalen och fråga vilket behov ser ni och hur kan vi underlätta? Har vi den ingången, då tror jag att vi kan hitta bra lösningar. Så jag håller helt med. Har man en annan utgångspunkt så tror jag att vi landar helt fel. Men Jenny, du har ju ändå sett då i din forskning att det blev fler brukare per anställd. Ja. Vad är det som gick fel? Ja, men det handlar ju inte om att det behöver ha gått fel. Det handlar om att så blev det i det fallet just där och då. Och det här måste vi vara väldigt noggranna med när vi pratar om det. För det är precis det som är poängen. Det är inte så att vi inför en teknologi och sen så börjar det fungera på ett specifikt sätt. Utan vi tämjer teknologin när vi för in den. Du pratar nu om att man måste implementera den. Och så säger du att det bästa sättet för att få till en ordentligt bra implementering är att utgå ifrån personalens behov. Det är ett sätt att göra det på. Och jag är enig i att man måste utgå ifrån personalens behov. Samtidigt så är det som sagt, det räcker inte att titta på vad man vill innan den har förts in. Utan vi måste ha det som vi kallar för användarstudier. Vi måste titta på vad sker när teknologin tämjs. För att det är då vi börjar se vad det blir i praktiken. Och det är först då man kan börja titta på den här tillrättaläggningen mellan teknologi och användning. Och där, om vi ska prata mer konkret, så kan man ju titta på en mängd olika faktorer. Men det man oftast tittar på när man tittar på teknologi, så är det, ja men vad är, då pratar vi om effekter. Och nej, men den här teknologin, den har den här effekten. Och det är ju inte så. Inte? Nej. Men det är ju effekter för brukaren och för personalen. Vad menar du? Ja, du? Men det är inte riktigt så enkelt. Alltså, du tog upp det här med mobiltelefoner. Om vi tar och tittar på då, vad det finns för teknologier, alltså rent konkret, så har vi ofta att det finns något som heter Pilly. Det är en medicindispenser. Det är en automatisk liten pryl som säger, den piper ett par gånger om dagen och då ska du ta din medicin. Och så gör du det. Men Pilly påminner ju bara om att du ska ta den. Den ser ju inte att du har svalt medicin. Nej, just det räcker inte med det. Nej, precis. Det räcker inte. Och så ska man då komma med massa andra lösningar. Och då är ju frågan, ja, men varför kan man inte använda mobiltelefon istället? Mm. För att vi har också en föreställning. För nu pratar vi väldigt mycket om välfärdsteknologi i omsorg, alltså i praktiken av att utföra omsorg från personalen. Men den allra mesta välfärdsteknologin, den förs ju in i hemmen till de äldre just för att de inte ska behöva så många besök. Och då måste vilket också kan vara bra. Ja. Absolut. Alltså jag positionerar inte för eller emot, utan jag berättar helt enkelt lite grann vad det är som har hänt. Och det som vi har sett då, det är att mycket av den här teknologin, den är utformad utifrån tanken att äldre, de är en sån speciell och konstig grupp med människor, så de behöver en alldeles egen form av teknologi. Vet du vad? Vad bra att du kom in på just det, för vi ska få möta en brukare nu. Får jag bara påpeka att det alltså inte är så? Nej. Precis, jag tyckte det var underförstått, men helt klart. Vi ska få möta en brukare nu som, ja, vi ska få höra vad hon har att säga helt enkelt. Det här är Rigmor Kristiansson. Snart 95-åriga Rigmor Kristiansson bor sedan 14 år i en marklägenhet i Södra Sandby utanför Lund. Hit flyttade hon från huset i Revinge, då hon blev änka.
För att klara vardagen har hon hjälp av hemvården ett par gånger varje dag. På natten har hon tillsyn av en trygghetskamera som är installerad i hennes sovrum och som filmar henne när hon sover. Den kameran, den går igång där jag släcker ljuset i sovrummet och den registrerar mig i min säng. Är jag i behov av hjälp så vet jag att jag får hjälp också. Jag har märkt att det var något tillfälle jag har varit uppe lite länge på natten. Och då har de kommit efter och frågat hur det har stått till, om det har varit något särskilt. Och det tycker jag att det är en form av övervakning. Det är det, men den är inte okänslig. Du tycker att det känns bra att ha kameran? Jag tycker det. Kameran i mitt sovrum, det är en vän till mig nu. Det känner jag att den finns till för min skull. Den som sitter bakom kameran är intresserad av mitt bästa. Du känner dig inte övervakad av kameran? Jag känner mig inte övervakad. Rigmor pratar om kameran som sin vän. Mm. Hur viktigt är det att bygga in trygghet och ett gott förhållande till tekniken? Mm. Alltså, det är igen det här vad vi har för ingångsvärden. Jag tänker, du pratar så bra om teknik. Så tänker jag så här, teknik i sig är ju värdeneutralt. Det är ju vad den används till och hur man kan liksom utforma saker och ting. Vi har ju gjort massa fantastiska upptäckter. Jag tror att jag nämnde det där med rollator. Det är ju en revolution att använda sig av det. Men vi tänker ju inte på den som någonting speciellt, särskilt någonting annat. Utan ja, vi var i det kunskapsläget då att vi kunde förstå att man kunde använda fyra hjul och en korg och någonting annat, ja. Så kom det till utifrån ett behov. Och jag tror man ska se på teknik på precis samma sätt. Ja. Det är liksom min ingång. Carl-Johan Robert, du som är läkare och inom vården, den nya teknologin, på vilket sätt kommer den att hjälpa? Jag tror hon visar rätt så bra att det här handlar om upplevelsen. Hon känner sig trygg och då är man ju trygg, så att säga. Ja. Det är ju inte konstigt än så egentligen. Och jag tror att mycket av den här välfärdsteknologin kommer... Vi kan fokusera just på att förbättra patienternas upplevelse. Jag tror mycket ibland, eller medborgarnas upplevelse av det vi gör. Ibland är vi lite rädda för att introducera ny teknik, men jag hörde något exempel som man ska testa nu i Ängelholm. Det är såna här, ska vi säga, toalettstolar som hjälper patienter att sköta sin personliga hygien. Om det inte är en sån jätterolig upplevelse kanske. Sån här japansk modell. Men just att det är så många som beskriver att om man får välja så har man ju hellre kvar sin integritet och har den typen av välfärdsteknologi än att behöva ha en ny människa varje dag som ska komma och sköta detta. Mm. Och därför tror jag att vi behöver inte vara rädda för detta, och jag tror våra äldre kommer bejaka det. Ja, vi kommer att bejaka det, för det är ju vi som handlar om. Och jag tänker, förlåt. Nu ska jag först släppa in Elin Gustafsson som har fått det. Ja, men jag vill bara säga att från vår vård- och omsorgsnämnd i Lunds kommun så har vi ju haft en blocköverskridande samsyn kring att vi just vill fokusera på välfärdsteknologin. Det är ett av nämndens mål och som man då faktiskt också följer upp. Och då har man inte varit så specifik, så att politiken har varit inne och petat. Tyckte det var väldigt viktigt det som du sa, med att inte vara helt fast i att det är den här lösningen som gäller för alla, utan fokusera på det som ett nämndsmål. Det ger ju förutsättningar för verksamheten att då titta på olika lösningar som behövs. Och jag tycker Rigmors exempel är ju ett väldigt positivt exempel, såklart, för som vi sa här, att om hon upplever det som tryggt, då är det ju tryggt utifrån hennes perspektiv. Men för de som inte känner det, nej, då kanske det är någonting annat vi måste göra. Så att från vår sida så tycker vi ju det är viktigt att vi dels har fått en övergripande samsyn mellan många partier kring att det här är viktigt, och det gör att vi kan långsiktigt jobba och just följa upp och titta på vilka åtgärder kan vi göra och också anpassa och inte se det som nu inför vi detta och då ska det bara vara så, utan också våga anpassa det efter längs med. Ja. Men jag tänker att äldrefrågan, de äldre blir fler och det är kostsamt och det kommer att kosta ännu mer. Mm. Hur ska man undvika att teknologin blir ett sätt att ändå spara in och att det blir färre mänskliga möten? Hur löser man den knuten? Jag tror det kommer vara en helt nödvändig. Alltså SKLs prognos är ju att redan 2023 så behövs det 233 000 fler medarbetare i vård och omsorg. Och det är ju då majoriteten av alla liksom ungdomar som kommer finnas tillgängliga för nya arbeten måste börja jobba i vård och omsorg om vi ska fortsätta jobba som idag. Så att det här att vi kanske behöver ha fler vårdtagare per personal, ja, det tror jag kommer vara helt nödvändigt.
Men, vi kommer behöva, men upplevelsen för vårdtagaren måste fortfarande vara lika bra. Och då måste vi ta hjälp av tekniken. Det kommer vara en förutsättning för... Det handlar inte om effektivisering. Jag tänker att teknik, artificiell intelligens, robotiseringar, det kommer vara en förutsättning för att vi ska kunna vara mer mänskliga. Ja. Vi ska fokusera på att ge värme och trygghet till brukarna och medborgarna. Och då behöver vi all hjälp vi kan få av välfärdsteknologin. Ja, men poängen är ju att vem är det då som ska bestämma vilken teknik de äldre ska ha? För att om vi tittar på den tekniken som har förts in idag, så är ju stora delar av den välfärdsteknik som vi har förts in idag, den är ju 40 år gammal. Mm. Mm. Ja, precis. Så det kommer bli diskussion. Ja, så att för att någonstans kunna säga då att vi behöver tekniken, för att jag är enig i att teknik kommer vara en väldigt stor del av omsorgen och det behöver inte vara problematiskt. Det finns föreställningar om relationen mellan äldre och teknik, och det finns föreställningar om ofta att äldre kanske inte är så teknikkunniga eller teknikintresserade. Men dels måste vi slå hål på den myten, men vi måste också förhålla oss till att det måste finnas lite större variation. Och det måste också finnas möjligheten att säga, nej men jag vill inte. Mm. Exakt. Vi måste lämna den diskussionen här. Vår tid är ute, men jag skulle vilja att vi ändå nyper några sekunder bara och väldigt snabbt säger någon sak som vi vill trycka extra på, som är viktigt för att vi ska lyckas lösa utmaningarna med morgondagens äldrevård. Du får börja. Ja, nej men jag tror verkligen att vi måste fortsätta att just sätta individens behov i centrum, fortsätta samverka precis som vi har påbörjat mellan de olika aktörerna som finns. Vi måste framförallt också skapa goda arbetsvillkor, sätta arbetsvillkoren i fokus för personalen för att också skapa attraktiva och goda förutsättningar för personal att verka i omsorgen även i framtiden. Och tekniken såklart, att följa den utvecklingen och inte som sagt bara använda de 40 år gamla, utan att vara med i den utvecklingen, vara med och skapa de nya lösningarna. Så det är några förslag som vi ska ta med vidare. Utmärkt, konkret. Nästa. Vi kommer inte göra några besparingar beroende på teknik, för det är något helt annat egentligen. Och jag tror att vi klarar framtiden i alla fall. Det beror på hur vi pratar om äldreomsorgen. Därför vi har inte fått lediga vårdplatser för att vi inte behöver ha någon som har opererat gallan på sjukhuset längre. Utan då gör vi någonting annat istället. Så vi ska inte lura oss själva på det sättet. Inte lura oss. Carl-Johan Roberts. Nej, jag tror att fokusera mer på individen och individens upplevelse av vård, och att vi ger det är en tjänst vi levererar, och vi måste kunna, kan vi liksom leverera på det behovet som finns tillsammans, så kommer det bli rätt. Och sen kan vi ta de verktyg som finns till hands, måste vi använda. Om det då är välfärdsteknologi eller något annat. Så. Utmärkt. Så. Jenny M. Bergsköld, ett kort medskick. Vi måste möjliggöra för kommunerna att ställa mycket större krav på teknikutvecklarna och för de äldre att vara med i den processen, så att tekniken utformas från början utifrån vad man faktiskt behöver. Verkligen. Istället för att man väljer ifrån 2-3 varianter av samma pryl. Utmärkt, visst har vi fått mycket med oss. Tack panelen. Tack så mycket för era insatser. Tack så mycket publiken för att ni har lyssnat. Tack.